うんか。おった。Försöka att rumpa. Hey, how can I help? You'd be amazed how often we get wannabe crews watching too many Vinewood movies and trying to rob us. But this heist's different. They've got serious backing and serious tech. We don't have enough proof to take this to the cops. Easier just to nip in the bud, right? We've got one member under surveillance. Use them to get to the rest. Rumpelse. Rumpelse. Tav. No. Hoppa! Ta mig bara! Höger ben, hit. Ja. Apa. Tränger i sönder. Ja. Rumpa. Bagsars. Hej och välkomna till en ny episod av Gitta Online. Här ska försöka få in Nej. Take cover.
stille her for mig. Yes. Det stille er veldig kommet her. Kamera stilla. Stilla. Flaskos. Jag glömde. Jag är fin. It's the car. We don't like bug stars. Spiller smør i sengen. Jan eller väl. Så underbar tjej. Jan eller väl. Åh. Underbar tjej. Jan eller väl. Underbar tjej. Älskar hans. I
yo no lo debes hacer, Sabina. Pacúsela. Thank you. Poco más. Sen full session. Full session. La. La. Full session, Rita. Ja. Sorry, programma Conscious Race. Not Conscious Race, ska vi. Bjuda in alla i lobbyn. I det reset. Kommer jag ha ett kul. What is this from there? What is this from there? I'm back. Full session, det var en person. Ögonen skyller. Kletar i ögonen. Ögonen sidan står.
让等谁？呀呀！Det var kvickt. Ögonen svider snabbt. Ja. Runka. Här har man tycker. Här har man tycker. Det ska funka. Svider. Så här, ta här. Runga lite. Nej, men svida lite så. Vänta. Runga. Ska svara. Runga svara, runga svara. Runga svida svara så. Aje! Bil mig själv också. Bilen också. Bilen känner jag själv i kinden också. Det också. Fint också. Någon nappar med det här. Annars så är det här själv. Annars byter vi lobby. Ta ett annat race. Runda. Ingen kommer. Skit idag. Så är ensam. Runka ensam. Vad sa han? Jag är inna oss. I berömpelsen. Ska jag svara? Rupsa. Ska jag beta vad gott? Åh, gott.
我没有上，下个球，说我没这么认真，啊，球，这个。Bak här, knäcker bröd. Hej. Åh, tjejer. Det också. Åh. Åh. Åh, frukost här. Sådär. Också var det. Åh, så där, åh! Far! Ner, far! Ner, ner, mor! Sakna jag också! Åh, hur är det? Lite obvious här. Och så alla, alla. Bäsk. Bäsk är vad jag kommer. Woho! Jag kommer inte ända fram. Ja, det var det. Jag känner den lite. Sen också. Det var lite då. Blåser kallt. Vad solen blåser kallt. Åh. Adidas soffor. Fin. Adidas soffor. Adidas tofflor. Ja, du bysa. Åh. Fina här. Åh. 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 Åh, där. Var? Nej, vadå? Oj. Åh, jag tackar för det. Anneli! Ser du också något av dig? Ser du också något av dig? Oj.
Stunt cam. You got stunt cam. Hey. Hey. Oh, oh, oh. Oh, enjoy the tour. Stop all that. Ha, fast nuts. But fuck it, and then you start. Event over.
喂，啊！什么的？好。哇！哦，不要上来。我们听们。Heavy 吗？我。哇！我操！一刀。ingen nej så heller så er jeg heller kapul我现在，你这还，你还会等？来，你还会等？哎，你这还，你这还我靠，不能 ，fearless， 嘿。hundar jag är allergisk mot hundar. Det var inte min hund. Jag är allergisk mot hundar. Jag kan inte ha hund. Det var inte min. Ut och gick man. Det var inte min.
好，等会儿本身。pencil，看找好 pencil。看找好 pencil。哇！Rosa, kill, Peter. Oh, the party. Woo! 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 Peter.Liegt mee. Nee. Dan moet de stijl verwerken. Stijl aan mensen.Bus. Elska. Specialek. Elska. Cool.Strumpor. Spets strumpor. Rosa strumpor. Wow.Gold. Goldstrom. Footmiss. Oi! And something. Oh. What? Woo! How should I yank with them? Spirits.Portion is good, man. Whoa, gäng är till väst. Saker är kommer gäng. Ah, gå igen, gubbar. Aj!
Jägerbarn. Saklig. Tugga mig. Aj! Sorry! Aj! Skjut gubbar. Det är väl en gäng attack här. Hämta slägga. Hämta slägga och slå. Hämta slägga och slå sönder. Slå sönder. Avreagera på garderoben. Placken. Så är det där. Shit. Oj. Oj. Funka. Jag ska hitta en full session bara. Full växel.
谢谢他呀。Så nu har jag lärt mig helt polska också. Stop it. Se della bocca così. Hold on a minute. Oosh. Nice. So vacker, utan spacker. Oh. Hello, speed line ramping. Beep. Oh, my speed line poison. Komma. Fötter. Kommer en sån där. Taxin i trappen. Jag faller. Älskar Veronica Mario. Hon är så söt som en så söt babe. Hon har så fina fötter. Veronica Maggio har så fina fötter. Babesöt. Ta auto-invite. Ta repeat. Sen är det. Wow!
Pussy-worn. Pussy-worn fett är det. Och så la. Ja. Pussar på fötter är gosigt. Ja. Mätt. Oha. Ja. Go for it. Ingen kommer in, så jag frilla. Varför kommer ingen in för? Ingen vill spela. Ingen vill köra race. Vi tar barnskrämmet. Rosa. I don't know. Jag ger omogen för det. Omogen för något. Jag hade tänkt så långt sedan jag hade tänkt. Jag får ung. Jag hade tänkt så långt sedan. Hoppa! Hoppa! Jag hade tänkt så långt. Jaha. Det här racet. Ap-race. I feel you. Listen, I know you. Get one. Så är det. Och buset här. Jag får RP. Distance and spaces between us. I got one to show you. Go on! Here far, wherever you are, I believe all that hurt. So, Rosa! Oh, Rosa, oh! Whoopsie! Fort då! Vänta! Ladda för dem här. Perfekt. Nu är Fredrik kommit. Du är här i min hörde. Lyckades! Rumpa! Så det är som man säger. Rumpan står. Halleluja! Halleluja! Nu börjar det. Kommer inte ihåg hur det börjar. Rosa. Gullig. Ja. Halleluja.
Hallelujah. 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 Elskar man den? Elskar man den? Elskar man den med mig? Elskar Molly-san igen? Elskar Molly-san igen som är mest, babe? Hon har så fina fötter. Elskar Molly-san igen som... Elskar Molly-san igen som fötter. Jag följer allihopa. Frida. Molly-san igen, Frida igen. Va? Vem menar jag? Ja. Lilla vovven. Åh. 178. Jag är 178. Jag är 178. Jag är 178 där. Jag är 178. Det där år så är längd först. Så vi frågar om längd först. Så är 178. Hundbil. Det var 20 någonting. Det var 20 något. Nej, man 30 år. Det var 25 då. Närmare 30 var det. Jag vill närmare... Det där är vanlig kamera. Men bara... Jag vill 20 något. Jag vill 8. Jag vill 8. Ja. Bara. Det är längre än dig. Här. Pöf! Böskelse! Det är vanliga kameran. Det är över 20 gånger. Det är 20 gånger. Det är det. 18-20. Den där bilden är det här. Den med bajs i ansiktet. Bilden är... Den där... Hemmagjord... heter det... Ansiktsmask. Hemmagjord ansiktsmask. Men de frågade om jag har bajs i ansiktet. Varför har du bajs i ansiktet, sa han. Det var en kommentar på den där bilden där. Ansiktsmasken. Varför har du bajs i ansiktet? Jag har inget bra. Jag undrar också. Folk måste ha något att klaga på.